Nej, jag kan berätta att den här mannen då som har avlidit där i 35-årsåldern. Mm. Och hans anhöriga är nu underrättade. Är han känd av polisen sedan tidigare? Vem brottsoffret är mer än att han är en man i 35-årsåldern vill jag inte gå in på i nuläget. Det var flera personer som larmade om att de hörde skottlossning i Rissne vid strax före 12:30. Och när vi kom till platsen kunde vi också hitta en allvarligt skadad man som var utomhus. Han har åkt ambulans till sjukhus, vi har spärrat av och håller nu på att samla vittnesuppgifter och söker i närområdet. Är anhöriga underrättade än? Den här personen har jag inte en 100% säker identitet på och därmed så är ju inte anhöriga heller underrättade. Hur jobbar ni vidare? Nej, nu är det ju ett fortsatt sök. Det här är ju fortfarande ganska nytt. Så att vi samlar upp de vittnesuppgifter vi har och jobbar vidare utifrån dem.